God dag, og velkommen til en opptakt. Hersfer, for det er snikker seg om B36, og tradisjonen tror, så får vi det litt ut vi venner noen. Hersfer, Mikael Thomasen. Mikael Thomasen, satt av plass i fjøren, hvordan vil du gjøre? Ja, jeg hadde vidt, jeg synes det var når vi prognosen, noen kommer til å si, men vi tar var et helt nytt liv, og øyne er unge manns. Så vi håper sånn at kunne bevege oss opp fra en satt av plass, men vi fire var det, så är målet sjön jag kom upp och kappas med Europa Cup plus men det är så chalin ju jag stärk så nu måste jag också för en gäng. Kvärt nöktande för B6 då. Ja men nu har jag vid ju en olja smäll and hope och vi det realistiskt kör vi först och sedan någon mars så vi har lite en chans för nu men vi att alla rena kom upp och i Europa Cup plus men vi då så när det är extremt troubled. Hur ser li för ju är mot Liverpool? Ja, vi tar var släckt så om bretten som vi hade i fjör och skolt vi tog bretten vi hade i fjör makta vi inte halta nivå tog jag vid vår supplava vid Raskabon och så tror jag en ekvar unge man som skulle vara klar och rölja kört och det är väldigt spännande man tar väl till processerna och det gör man nöjt att pressa då jag sin dräka men det är hinvägen ganska syndsvika lite man kan inte förutsätta ett så högt bottennivå så vi var nöjt att täcka det synder som det kommer. För att liv antar du annars kommer att vinna färgmarsare 2013? Ja, men det är en äcklig klockklara favorit. Så vi såg ju ha på spel här där vi är nästan två mån lejon och hon har störst kör. Och jag hade i eisen jag bestrej med kjolten där manklar några profiler så jag går ut. Och så är det några liv som absolut framhälter sin kappen. Jag kan först omedelbart såg jag att Wuchinger och kanske Kaui, men Kaui är inte det som är förvarande till att det är avbjörande att köta hemma Eisne, men det här har möjlighet att melda sig upp i kampen. Så att vi känner att jag vill jakta slin här. Hvis du ska välja ett liv på sjur, hur vill du det så? Happy. Johannes, B6 är det, Master 2011, Sattablas 2012. Ett relativt var rättligt gott liv, men inte ikke. Ja, men själva det har nog inte sparat det för skavan och sådant. Tror jag att och kanske hoppen var inte så brejer och hade troblagar av oss som parten så jag också eller varje parten helt att knutte ju eller chatta här och tog sig själv ganska mot man färre var väck som ett mån inte är framan då det vinner mest det var han kanske spelar in av öttlon som ja, bättre här. Och här hållt jag att det var inte så eller snökt helt chatta. Men vi hade fast varje person om att Marvek han vill ju chatta ut väst 13 till Jonas och Helder hin med mig väl in chapter 6 då. Tack så finna när spelet nu är värre och här var dels att just Robert Hein är en ung för just gott och nu som snir und Herr Pedersen tack för obespelaren. Är så för mig att det var öllas värst. Ja, i halde på 6 är nog snägga goda spelare men akkurat och mig värre kan det just robust och Simon Johansson är väl ett alternativ man kan bruka här till döm. Så jag hade akkurat här och jag har sån personalin är den stora Elbjörn. Så jag hade själv att framadratta så där är flera profiler som stadig är här och visst där är nöglunda skefröjer så har där öjla gott och har varit lite vid ta som att ute framadratta är spänn. Så men Elbjörn ligger väl och säljer och ganska mycket värre. Men himmen att det låper för att du har haft Ottmar och Jonas det har varit så mycket gott att alla är där ganska ta blickna i mun till. Det är så det görs ju väntar du ser en ringaberg alltså. Nej, men det är så illa viktig parter av linan där med berg att här måste du satsa och här måste in ett spelare som är god och klara röka att uppgåna och ja, nu vet jag inte om han inte kvart ta ända vi nu så sjönt att tolja på och inte kommer igång den i behöv men är då så som sagt av att det här är det Elbjörns lycka Charles Mitchell jag har fått att det fungerar så. Han vet Bretton hon har blivit här minne men han säger att öle spännande li men han bänkar vi tänka för öle svika lite och till sjön det när vi alltid när gör så där man men hitch över det officer passion John som du nämnde själv så du Sislovic to have Jakob Borg to have unka Jeda Sørensen som kom för TP Roaldur som Olsen och den här afrikanen av alltså kajan Laval ja att det kanske en den farligaste officer passion vi det ser för som får ja men här öjer ju kvalitet fram efter vet du men alltså för att det ska fungera så måste Eisner klara bindom och hur så ser passion så. Jag hade det otroligt spännande liv som inte jag för att arbeta vid, men Gustav Gengar som vet inte, han nämnde själv att tunnor hoppar, att det tål kanske inte något skriva i karantän och sådana ting här. Det tål jag faktiskt helt inte fjör. Så att hoppar ner, ska man köra tunnare jag är än i fjör. Så kör man det till kött att man kan switcha kortus kan räpna, men
jag vet ju ordentligt. Jag hade att att alla de profilerna du nämnde som kunde föra fram ett så ett land där så ser man på 64 5 tror ju 6 4 och sånt vad eller hoppar man på ett land där att det kan vara sån det omsör det som var bunt om i varje pass så att jag hade att 6 var det spännande i allt. Mitchell är en äcklig vän vi att se kvar plats här går kvar att lägga men nöktan du i 2013 och 13 är det Robas så att säga kom vi att från Stafesta topp 4 kan man vänta det? Jag vet inte ordentligt, det är Lutzen där jag hoppar ner i tunnel. Det är så som att Albert ligger där, att en affär, hon ligger där att det var där en värje som kan fungera. Ja, men så ber faktiskt allt till värdagen. Det är helt fantastiskt att skilja fram ett, men det är tabo att vilja förefyra att om. Men nej, det är, jag tycker att besäkst du hoppar ner otroliga, och det är så att jag hoppar rejsen av Henke är att avvist läggar ganska icke få skriva, som skulle ganska bära lia. Det här är, ska man säga, först i min person av kappingen. Så att 61 är liksom, jag tror det är inte att säga kvärt är nöktande. Ja. Så att kappingen kör väldigt liksom kickstart hemma och så säger jag. Men jag tycker vi har lyckats att få ett månad bättre slut i år. Och så vill jag lägga mig av i att kvart är ändå. Jag tycker att det är en så stor bunch av ligen som får spela med Sörbank och Blåsarna. Att är man avhäppen så kan man ändå, ja... fjolrattas då och är man häppen så kan man ändå man tror i eller två eller att det smoppade bättre då. En av de stora profilerna för svensk fotboll det är kanske den största besäkstrid profilen nägra då Jakob Borg kan just kunna operera och knäna honom. Han blir rich inkre. Kanske avs kan helt vara så med behöver att han hever gott där. Ja, vi sa att det blir match där. Tredje har en kolossal antydning. Vi fjör så han kanske halver. Ja, akkurat. Ja. Och det här är så stor antydning jag ser det går spelar det som lyckas som gänga främst och hålla läst jag står han fast går så ja att det fungerar men hur natt det tar kanske inte vi på en vän så det är som att äga sin större upp då kan nästan bli längt då och är det här som Mitchell Sheba till han säger att han vant att det kan vara svika lite han Sheba till där unga spelaren är ja alltså du och helt och näkvar unga läkare till dem så och trust det vill alltid en rymma stor fel som 60 att det må jag säga för det mesta jävla näkvar så att trust det vill alltid vara där hoas kanske folk ser att de ser hoppen ganska är gå nog men trust det vill alltid vara där lika väl och så är spurning och så mycket klarar att ta det trust i allt men inkligen särja och om det klarar att spela upp det sitt allra bästa. Det menar så att vi spelar så kommer det trust att tar lycka som håller om in i en täv kvar så att det till en konstigt att släppa undan till trust som då ena för vi lagt här när jag ska gå spela. I blev jag första möjda offshore passion shot men du vill shortly för där du vill ha backshot när intakt där armen men kvar kommer vanta jag vet det heter ju att det krämt eller krämt där. Ja, men det är som jag har alltid nämnt att lösningen är att det är spårningen om att spela skolan. Eller så lägga på och så vinna 5-3 och 6-4. Det är så sent romantiskt att sitta och snacka sådär. Men alltså, så hoppar man till det. Gå för Jakob. Ja, fantastiskt. Det är ofta när det är det fotboll och det är ont allt. Det är ofta så som så. Men visst, man får även livs för sådana ekvående profiler, offensiv profiler. Okej, vi ska bara tacka chansen att lägga på. Men så, vänner är av natur för att banka försiktigt. Alltså, det vill jag alltid. Och till det här sin uttalade som Jons. Han vill läsa Niger och Hoppe till favorit och mästare. Ja. Men vi sitter nu och snackar om nästa gång i rummet där. Men det är väl när jag omtar. Att jag baserar kanske på ta kapitel som just över vänner för chipa 4. Här kom det möt upp vi två mot Leon som bäst spelar ordla väl så ja. Hitchi efter offshore passion job och två jobb sex så var det öll från kon Air Bangna för mig. Tills du offshore passion job sex. Ja, men alltså smäcker man rattla ska efter. Ja, men en av hövs nej, det borde rätt. Det är en av hövs troubling liken to hub kan ganska vara. Att det har jag haft en, ska man säga, en sent forward så eller så. Att det har haft andra länder än jag var just av funnit. Men det har ganska mankla ett alternativ där som har kunnat plocka ner bort den kassan. Och vi vet ju om det har funnit han gör. Men som säger på sexen, jag har inte haft det. Det är smäckfullt. Är det stortligt? Ja. Alltså, det är förfra drönen i toppen av sexen. Vi har spurningbörsar i hinn ändan. Vi tackar för Jesper och vi vill rätta om mycket längre tid.